vi tänkte tunnelbanan var bra. Men vi kände ingen på Storstockholms lokaltrafik. Vi var ju 3 jobbare. Så till slut kom jag på att min man jobbade ihop med en man vars dotter var assistent till marknadsdirektören på SL. Vi bjöd henne på lunch och som tack för den lunchen så fixade hon en tid i hans almanacka. Så då fick vi komma dit och berätta om vår idé. Jag kan säga att han tände inte alls. Vad är det för skillnad på den här och ett annonsblad? Ja. Har någon av er försökt förklara något som inte finns för någon som inte vill förstå? Inte helt lätt. Ja, men försökte vi förklara och så, då hade han, har ni tänkt på nedskräpningen och vad ska Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter säga och det här formatet och liksom, det var 1000 invändningar. Fick vi gå hem, gjorde vi av, ringde upp igen, hade nya invändningar och så höll vi på så här, fram och tillbaka i sammanlagt 6 månader. Till slut var han så trött på oss så det kan inte föreställa er. Han ringer upp mig och så säger han, hörru, jag måste få veta om jag ska ägna min tid åt det. Jag tänker ta upp den här frågan på Storstockholms lokaltrafik styrelsemöte. Okej? Ringer han efter det här mötet och så säger han, du Monica, du kan begrava den här idén. Den är stendöd. Menar du det? Ja, den ingår inte i SLs kärnaffär. Jag tänker inte lägga en timme mer på det här. Finns det inget vi kan göra så? Nej, glöm det. Glöm det. Ja, vad skulle vi göra? Så det var ju det vi gjorde. Som tur var hade vi andra jobb så vi stod och följde inte med det här. Men efter en månad ungefär så ringer de till mig och så säger han, du Monica, den här idén med Metro, den är för bra för att dö. Kan inte du ringa honom igen? Nej, han hade ingen lust med det riktigt. Det kändes pinsamt. Men han lyckades i alla fall så småningom övertala mig att jag skulle det. Så då ringer jag upp igen. Och av någon anledning som jag än idag inte fattar så rullade projektet på. Men det var 5 steg fram, 3 tillbaks, 2 steg fram, 1 tillbaks. I sammanlagt 2 år innan vi förstod att de kommer säga ja. Då fick vi panik. För då var vi ju tvungna att göra det. Dittills hade det varit ett kul projekt och vi höll på kvällar och helger och satt och drömde om att vi skulle förändra världen. Liksom. Och min man sa bara att, hörru du, varför lägger du pengar på det här? Du kastar ut pengar genom fönstret. Ja, men det är roligt, så. Det är roligt. Om inte vi gör det kommer någon annan göra det någon gång. Jag kom hem till honom och berättade att de sa ja. Så tittade han på mig och sa, aha, och vad kostar det då? 10 miljoner, sa jag. Ja, sa han, du får göra vad du vill, men blanda inte in familjens ekonomi i det här. Och det har jag förstått, eller jag kan raljera lite om det, det är en typisk manlig synpunkt. För om en karl har en riktigt bra idé, då sätter han huset i pant. Men det var det inte tal om här. Utan det enda vi kunde på att vi kunde göra, alltså Pelle och Robban var ju bokstavskommunister. Så de hade ju absolut inga pengar eller någon kontakt med någon bank eller någonting sånt. De hade träffat varandra på tidningen Gnistan. Om någon av er vet vad det är. Men det enda vi kom på det var att gå till banken eller till bankerna. Varför jag berättar det här är för att jag tycker det är otroligt sedelärande. Vi fick i princip samma 2 frågor från alla banker. Den första frågan var så här. Finns det någon vetenskaplig undersökning som styrker att det här kunde vara en bra idé? Det finns en professor som heter Lennart Weibull. Han är professor i mediekunskap. Han hade just
just publicerat en undersökning där han hade konstaterat att den svenska dagstidningsmarknaden är överetablerad. Det finns absolut inget utrymme för någon ny aktör. Ja, men sa vi, det här är inte en ny lokaltidning. Det här är ett nytt sätt att göra tidning. Det fattar de inte. Då visar vi kalkylerna. Och kalkylerna såg ju bra ut. Och då kommer nästa fråga. Den här idén, har ni hittat den någon annanstans? Utomlands eller så? Finns det några paralleller man kan dra så man vet om det finns någon relevans i era siffror? Nej, så det här är en originalidé. Vad synd, säger Vanna. Det är för hög risk, vi kan inte ta det här projektet. Alltså, man kan ju säga att banker ska inte vara riskkapitalister.